Välkomna tillbaka. När Kalla fakta skulle göra ett program om EU-migranter som tigger i Sverige engagerar de sig i 21-åriga Sorin Marian från Rumänien. Han visade sig vara här i Sverige under slavliknande förhållanden. Han fick hjälp av tv-teamet att rymma från sin så kallade boss. Men det var inte lätt att hitta någonstans där Sorin kunde bo och leva i sitt eget hemland. När vi närmar oss Rumänien är Sorin mer nervös än glad. Han tror att fosterföräldrarna ska vara arga för att han inte kunnat skicka pengar till dem. Sorin har berättat för oss att han blev tvingad att tigga när han flyttade in hos familjen. Fosterföräldrarna ser inga konstigheter med det. De är fattiga och alla måste hjälpa till. De är upprörda över att det råder tiggeriförbud i Rumänien. Fosterföräldrarna säger att de vill att Sorin stannar, men de är rädda för att bossens män ska komma och leta efter Sorin. Și dacă el mi-ar inghiva și bagă brânca pe el, pe pruncul. Dacă mi-ar el inghiva și bagă cineva iar brânca după el, pe el, fără știrea mea, și duci înapoi. Sorin kan inte stanna, men har ingenstans att ta vägen. Men Sorin fick någonstans att bo till slut. Och vi ska nu få höra mer om hur den här resan slutade. Sara Räckabären, du är reporten bakom det här reportaget. Och Lars Gustafsson, du har hjälpt Sorin hemma i Rumänien. Välkomna hit båda två. Sara, tack. Vad var det som hände efter att ni hade varit hos Sorins gamla fosterföräldrar? Ja, alltså det var ju... Just då kändes det jättejobbigt. Vi visste ju redan innan. De hade ju fått 150 euro. För att Sorin skulle åka iväg och tigga. Det är ju rätt mycket pengar i Rumänien. Och när vi kom tillbaks dit, han ville ju gärna träffa dem. Han hade ju inga andra, han var barnhemsbarn. Men han kunde inte stanna där och det sa till och med fosterföräldrarna. De kan ju komma och ta honom igen. Och vi visste inte vad vi skulle göra. Jag hade varit i kontakt med flera organisationer, däribland Lars organisation. Och ja, vi visste inte, liksom, för de flesta hade fullt, det var långt ifrån där vi var. Det är en lång process också. Men jag tänkte så här, jag ringer till Lars igen och ser vad han säger. Vi skulle åka iväg, vi skulle åka tillbaka till Sverige dagen efter och vi hade ingenstans. Mm. Och vi visste inte vad Sorin skulle ta vägen. Så jag ringde till Lars precis när vi hade åkt ifrån den här byn och... Då kommer jag ihåg att du sa, hej Sara, jag har tänkt på Sorin hela natten. Och jag tänker att vi ska hjälpa honom om han vill det. Och det var en sån lättnad. Mm. Men Sorin visste ju ingenting. Vi hade ju inte berättat det för honom, för vi ville inte väcka något hopp. Så att, det tog ett par timmar för oss att komma till organisationen. Mm. Och under den tiden så berättade jag för Sorin då att det finns en möjlighet för dig nu att om du vill att få hjälp. Och hur reagerade han på det? Alltså, först visste han inte hur han skulle reagera. Det var för abstrakt. Men sen när vi kom dit och Sorin träffade andra personer då som bodde på organisationen så gick det ändå ganska snabbt innan han bestämde sig. Lars, kan du berätta lite grann om hur det ser ut i ert arbete med att hjälpa människor? Vi har jobbat sedan 90, 25 år. Vi har bott som familj 20 år där nere. Vi har många olika projekt. Det som vi idag satsar hårdast på det är något som vi kallar after school. Där romer barn får komma till oss efter sin skol. Få hjälp med läxläsning, mat. Ett mål mat får de. Kanske det enda målet de får om dagen. Hjälp med kläder, duscha och hygien. Och det här har vi fått mycket hjälp av Erikshjälpen här i Sverige. De har gått in och finansierat det här. Och jag tror att det här är den vägen förstås, mycket annat också. Men utbildning till de unga, det är en väg att bryta det här som håller på idag. Hur var det för Sorin när han kom till er? Ja, han var lite avvaktande, fullt naturligt. Tryggheten just då, det var ju Sara och teamet för honom. Kommer till oss, helt okända människor, så det är klart att han
kändes lite orolig. Men vi hade ju bra ambassadörer som övertygade om en av våra pojkar som är hos oss har varit många år. Han övertygade att vi är den bästa organisationen att vara hos. Det har han aldrig sagt förut, men det, då sa han det. Och det var sa han i rätt tidpunkt. Ja. Rätt läge att säga det på. Stor omställning förstås. Vet Sara, du har fått ett brev från honom. Mm. Jo, men när vi åkte därifrån så sa Lars, så det kan ju hända att Sorin inte stannar kvar hos oss. Det är ju rätt ovant för honom att bo på en organisation och sådär. Men han blev kvar där och efter ungefär 2 månader så ville han skriva ett brev. Och Barbro, Lars fru, då hjälpte honom att skriva. Jättefint. Han kan skriva, läsa några rader. Gärna. Han skriver, kära Sara, jag vill berätta att jag mår bra. Tack för hjälpen. Jag är okej och frisk. Jag har fått vänner här. Tack för att ni tog mig till ett lämpligt ställe. Med kärlek, Sorin. Det var jättefint. Mm. Verkligen. Det märks ju att trots att du är väldigt van vid att göra grävande reportage också, så märks det ju att det är helt uppenbart att du är otroligt påverkad av det här mötet. Ja, verkligen. Vad tänker du och vad känner du kring det? Jo, men den veckan när vi innan vi åkte till Rumänien och sen också när vi det var en vecka där jag knappt sov. Jag och min kollega Phil som jobbar med det här, ingen av oss kunde sova för att vi visste ju inte vad som skulle hända med Sorin. Han kände sig tryggare i Rumänien. Han ville gärna åka dit. Men han var barnhemsbarn, hade ingenstans att ta vägen. Så att det var väldigt känslomässigt. Så kändes det verkligen. Det var alldeles självklart att engagera sig som det gjorde. Man pratar ju ibland om att journalister ska vara som stå över känslor. Man ska vara helt neutral när det gäller allting. Hur tänkte du kring det? Ja, precis. Men man är människa också. Mm. Men i den situationen när vi träffade Sorin, när han satt utanför ett köpcentrum i Malmö och berättade det här för oss. Det fanns inget alternativ. Vi kunde inte lämna honom där. Jag tänker också att Sorins öde, att han har blivit såld av sina fosterföräldrar och att han då utnyttjas. Skulle du säga att det är typiskt för hur det fungerar? Ja, det är jättemånga som vi träffar där i Rumänien som lever lika fattigt och är verkligen desperata. Sen är det ju såklart så att det inte alla som blir sålda och kommer hit som någon slav. De flesta kommer ju faktiskt hit frivilligt för att tjäna ihop pengar och skicka hem till familjen. Och jag skulle säga att det kanske är de svagaste i samhället som utnyttjas på det här sättet. Mm. Eller hur? Ja, absolut. Men Lars, du bor sedan 25 eller sedan 20 år i alla fall har bott med familjen i Rumänien och engagerat dig och försökt hjälpa människor. Vad var det som gjorde att du bytte liv på det sättet som du ändå har gjort? Ja, det var en resa i slutet på 90 åkte vi ner och tittade på det och då var det så att överallt var det öppet att komma in. De öppnade sjukhus, mentalsjukhus, barnhem, allting, så vi fick komma in överallt. Och det var sjukt alltså. Jag fanns inte i min hjärna att det kunde få vara något sånt här i Europa. Och det gjorde att det fanns 2 saker. Försöka glömma det här. Eller att göra någonting. Jag är glad idag att vi gjorde någonting för det har betytt oerhört mycket för mig och för min familj också. Och säkert för väldigt många av dem som jag har hjälpt under de här åren. Inte minst Sara har ju verkligen vittnat om det här. Mm. Stort tack för att ni kom hit båda två. Jag ska säga att på tv4.se så kan man få veta mer om hur man kan hjälpa EU-migranter i deras hemländer. Och det finns en lista också på hjälporganisationer som verkar både i Rumänien och i Bulgarien, bland annat EFI. Då. Mm. Tack så jättemycket. Tack.